Nu. Om du säger igen. Ja. Tja, tja. Det är bloggen här. Ja, det är bloggen här. Jo, det var så här. Jag vill inte putta med läpparna. Det var så här. Jag är snabbare. Jag träffade en tjej. Hon kom fram till vårt kamp. Och jag kan fick liv där borta. Där borta. Långt borta. Kom fram till mig. Som så här. Hon var skit på honom. Hon bara, bla bla bla. Det är kås som är fitta rinner. Jag bara, fan, tänkte jag. Och så skulle, prisen skulle, jag fick ju knulla igår också. Jo, det är sant. Jag låg igår. I alla fall, en tjej innan, hon kom fram till mig och satt sig i mitt knä. Då hade jag kepsen på mig. Så jag bara, tja. Och så gjorde jag så här. Då vill inte hon lycka med mig nåt mer. Fy fan, det känns så stort i nyhet, fruktansvärt. Ingen verka. Nej, men... Är det en blogg out? Hej då bloggen, hör av mig imorgon.